Hej! Hej! Jag heter Deepa, vad heter du? Jag heter Vincent, varifrån kommer du? Jag kommer från Indien, och du? Jag kommer från Taiwan. Okej, vad talar du för språk? Jag talar finska, engelska, och lite svenska, och du? Jag kommer från södra Indien, jag talar engelska och fyra indiska. Mycket bra. Vad bor du? Jag bor i Tullinge. Tycker du om festen? Absolut. En grym fest.